nyfiken på min GoPro. Kom och kolla då. Vad är det för någonting? Vad är det för någonting? Kolla in den. Oj, jävlar. Oj. Ja. Vad kan man göra med den då, tror du? Vad kan man göra med den då? Ja, det är frågan. Vad kan man göra med den då?